Välkommen till ännu ett avsnitt av Klartis, seminära poddradioprogrammet från Stjärnholm Consulting om god struktur, om att få koll på läget och mer tid över. Jag heter David Stjärnholm och jag är struktör. Somliga jag möter tänker att de ska förbättra sin struktur sedan, när de har tid att göra det. Kanske har de försökt göra ett röj bland högarna men fastnat efter en stund och sedan dragit slutsatsen att det prompt tar lång tid att strukturera och effektivisera. Särskilt om man har så många högar som jag, kanske de säger. Nyttan med att strukturera det som annars ligger i högar av papper eller av mejl är att vi får koll på vad det är som finns där och vad vi behöver göra med det, om något. För att få kontroll på det sättet är det inte nödvändigt att vi gör alla de uppgifter som ska göras på basis av pappren och mejlen i högen. Det är här vi lätt biter oss i svansen. Det är nämligen skillnad på att strukturera och att göra. Vi kan rent av säga att strukturera har sin tid och göra sin. Strukturera innebär i det här fallet att vi tar det översta bladet ur högen, eller mejlet för den delen, funderar på vad det innebär för oss, det vill säga om något behöver göras, om det behöver sparas, om det behövs vid en bestämd tidpunkt senare eller om det kan slängas. Du skapar att göra uppgifter, alltså utan att genomföra dem direkt, spara undan där du lagrar ditt referensmaterial etc. Göra däremot betyder att göra hela det jobbet som utgör den att göra uppgift vi kommer på när vi ser vad det är för blad eller mail som ligger överst i högen. Ja just det, jag behöver skriva ihop den här rapporten. Eller, aj då, där låg den där, jag får se till att boka upp det där mötet nu. Eller, bra, det var det där materialet. Där är nästa steg att jag följer upp offerten vi skickade i förra veckan. Det är när vi förväxlar göra och strukturera som själva strukturerandet tar så lång tid. Men nu frågar kanske vän av oordning varför man ska lägga tid på att strukturera först för att sedan göra. Är det inte bättre att göra direkt så är det gjort? Nej, det finns faktiskt ett värde med att först strukturera. Vi vill naturligtvis lägga tid på precis rätt sak nu i varje stund. Så vi slipper upptäcka sedan att vi borde ha gjort något annat medan tid ännu fanns. Därför behöver vi snabbt få översikt över allt vi har att göra så vi bland det kan välja just rätt sak. Och det är precis det som strukturera-momentet gör för oss. Skulle vi istället kasta oss på första bästa blad eller mejl och direkt lägga 1,5 timmars arbete på det så kommer det dröja innan vi får en komplett översikt, om vi ens någonsin får det. Vi skulle prioritera slumpartat istället för medvetet. Gör så här när du vill beta av de pappers- eller mejlhögar du har. Sätt din telefons nedräknare, eller äggklocka om du råkar ha en sån på kontoret, på 2 minuter. Börja med det första bladet eller första mejlet. Fråga dig vad detta innebär för dig. Är det något som ska göras som förmodligen går fort att göra? Börja då göra det. Vet du direkt att det kommer att ta längre tid, skapa en att göra uppgift och gå vidare till nästa blad. Sånt som är skräp slänger naturligtvis och sånt som du behöver spara, spara du undan. Men om vi tänker oss att det är något som förmodligen går fort att göra så börjar du alltså att göra det. Om äggklockan ringer och du ändå har en hel del kvar att göra på uppgiften, då avbryter du det du håller på med och formulerar en att göra uppgift av det som återstår och lägg till den till din att göra-lista. Om du hinner klart med uppgiften innan 2 minuter gått, ja men då fortsätter du på nästa blad eller mail och startar en ny 2 minuters period. Fortsätt till dess högen är borta, till dess mailboxen är tom eller till du behöver sticka iväg till ett möte. Om du håller dig till att faktiskt bara strukturera när du bestämt dig för att strukturera och inte hänfaller till att göra, så har du tid att bli av med högarna. Kanske inte alla på en gång, men åtminstone en i stöten. Jag lovar. Hur gör du för att klara av att förbättra hur du arbetar i vardagen även då du har mycket att göra? Skriv till mig och berätta. Du når mig på david@stjärnholm.com. Vill du så skriver jag igenom dina knep i strukturbloggen, naturligtvis med dig som tydlig upphovsman, så fler än jag får tillgång till dem. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.